Då ska jag visa att om antalet elever i klassen är lika, klasserna är lika så kan medelpoängen M beräknas med den här formeln. Så det som gäller här det är att eh, A är lika med B. Så där. Så antalet eleverna i den ena klassen som har medelpoängen MA är lika många som antalet elever då i klassen som har medelpoängen Mb. Så A är lika med B. Och Det här medför ju det att jag kan ersätta eh, B med A. Så ersätt B med ett A. Och Då gör vi det i det här sambandet. så Då får jag alltså stora M som är lika med och så får jag A gånger MA. A multiplicerat med MA plus. Och så sen har vi då istället för B så sätter jag A gånger MB Lika med A plus B som är A. Så där. Så det jag gör här då det är att jag tar och bryter ut ett A här. Och så sen så adderar jag ihop de här och får två stycken A. Så jag får att M. Och Här får jag ett A och så sen får jag MA adderat med MB genom två stycken A. Och Nu innehåller ju den här täljaren en faktor A och nämnaren en faktor A. Så då kan jag dividera både täljare och nämnare med A. Och Då kommer den och den att ta ut varandra. Så M är detsamma som kvoten av MA adderat med MB delat med 2. Vilket skulle visas och det är ju detsamma som den där då.